Ja, Filip Eriksson, grundserien i SDHL är avklarad. Vad säger du om avslutningen av serien här? Nej, men en stark avslutning ändå. Jag tror vi går ut med 8 vinster och 2 förluster, tror jag, senaste 10. Så att en stark avslutning. Vad säger du om den sista matchen mot Linköping? Ni hade inte så mycket att spela för resultatmässigt, men det blev lite nerv där i den matchen. Vad säger du om den? Ja, nej, men vi ville väl ändå sätta tonen i och med att vi visste innan att vi skulle kunna få dem. Vi gör en väldigt bra match. Sen är vi lite ineffektiva i jämförelse med dem. Men jag tycker vi ändå satte tonen att vi kommer att vara med att tävla. Och det var inte då vi skulle göra målen, utan det är imorgon. Och hur skulle du vilja sammanfatta grundserien? Ni slutade ändå trea, kommit topp tre som var målsättningen. Vad säger du om grundserien? Nej, men utifrån de förutsättningar vi har haft så är vi väldigt nöjda ändå. Och att vi slutar på en stark position i form av trea, men också att vi har väldigt bra prestationer bakom oss. Så att det känns bra. Och vilka delar i spelet är du mest nöjd med nu som ni tar med er in i slutspelet? Nej, men lite grann som om jag går tillbaka ett år, att vi var noga med att sätta ett grundspel, ett spelsystem som vi kan vinna matcher på. Och det känner jag även i år att vi har lyckats gjort. Så att det är något vi kan förlita oss på. Vilka detaljer i spelet behöver ni fila lite extra på här nu när slutspelet tar vid? Men det är framförallt alltså kontringsspelet, alltså att täppa igen mittzon och samla ihop våra trupper för att sortera ut motståndarna när de kommer till anfall. Och ni har varit skadedrabbade under hela säsongen här. Nu står det klart att Anna Marksten och Josefin Jakobsen missar resten av säsongen här. Hur tycker du att ni har hanterat skadeläget under säsongen? Väldigt bra i och med att vi har haft, jag tror vi har spelat med fullt lag en match den här säsongen. Så att vi är rätt vana i den situationen. Sen är det tunga skador, det är ingen snack om saken. Men vi har en grupp som är grymt tävlingsinriktad och de kommer ju allt få att fylla upp de rollerna. Här tror vi även liksom att vårt grundspel kommer att vara bidragande i att kunna täcka upp det här och ändå göra bra ifrån. Det är några spelare som har fått steppat upp där. Stella Lindell, Stina Sandberg, Anna Bränkla i de positionerna. Vad tycker du om deras framfart under säsongen? Nej, men väldigt kul. Det är kul att se när folk visar framfötterna och verkligen gör allt för att visa att de ska spela, men också att försöka täppa igen de här hålen. Så att de har spelat jättebra. Så vi är väldigt nöjda med dem. Och på tal om spelare, är det någon spelare som har stuckit ut lite extra under säsongen? Ja, men du nämnde ju Stella där. Hon tycker jag utvecklades ganska mycket redan under slutspelet förra året. Men hon har tagit jättekliv i år. Tittar vi på våra utländska som var här tidigare, så Sara Kajanova har en väldigt bra säsong bakom sig. Och har utvecklat sitt spel både med och utan puck. Så att de två skulle jag vilja framhålla lite extra. Och nu väntar ju Linköping i kvarten här då. Ni har ju 2-2 inbördes möten mot dem under säsongen. Hur går tankarna inför att ställas mot just Linköping här? Grymt kul först och främst, men sen är det så att det har säkert någon påverkan det som hände i grundserien. Men nu är det nollställt och första matchen här kommer bli väldigt viktig, att man är med från start och sätter tonen på en gång. Så att vi går in med en stor tro på våra värderingar och vår spelidé, och vi kommer att göra allt för att ta 3 vinster här nu. Och vad är det för typ av motstånd som väntar då, Linköping? Det är ju ett kontringsmotstånd, därav mittzon då, som vi behöver vara bra på att täppa till. Det tycker jag vi behärskar väldigt bra senast vi mötte dem. Men då var de väldigt effektiva i special teams istället då. Så att ett bra PK och en tät mittzon, så tror jag vi tar dem. När det är slutspel, när man möter samma lag väldigt tajt och matcher tätt in på varandra, hur mycket lägger man fokus på motståndet och deras kvaliteter? Eller fokuserar man bara på sitt eget? Nej, men man lägger fokus på dem. Men det gäller att hitta en bra balans, att man inte bara stirrar sig blint på vad de gör. För någonstans så är det så att det vi har gjort har tagit oss till den position vi är också. Så det är viktigt fortfarande att belysa de delarna och göra dem bra, men att vara uppmärksam på vilka styrkor de har och hur får vi dem liksom att inte få ut det. Så att det är en balansgång där. Och det skiljer ju mycket mellan grundserie och slutspel, men kan du sätta finger på vad är exakt den största skillnaden är? Ja, men det är väl framför allt, jag tycker att tävlingen och själva närkampsspelet steppas upp några procent till generellt hos alla lag. Det blir mer att spela för, man
gör nog lite mera fulknep som man ska göra också såklart. Så att alla vill vinna lite extra, så därför blir det extra roligt att spela de här matcherna. Det är bara en dag kvar nu till första kvartsfinalen. Hur laddar ni upp inför första matchen här? Nej, men vi tränade fys igår, hade recovery, och idag så går vi på is och kör lite, får igång benen, och sen imorgon är det bara åka. Och vad talar för att vi går segra nu i den här kvartsfinalserien? Nej, återigen våran spelidé och våran grupp, våran sammanhållning, att det är ett gäng som vill vinna till varje pris, så att det tror jag vi kommer bli matchvinnande. Och avslutningsvis, hur kul och inspirerande ska det bli att kliva in i den här slutspelsbubblan nu? Nej, det ska bli grymt kul. Det är det här man har väntat på sedan 1 augusti, om jag ska vara helt ärlig. Så att, det är bara kul. Tack så mycket och lycka till. Tack.